Om vi tittar på glesbygden, vad gör ni åt poliskrisen där? Ja, vi vill ju ha 10 000 fler polisanställda. Det betyder att det kommer bli fler polisanställda i hela Sverige. Men vi måste också göra andra åtgärder för att förbättra tryggheten på landsbygden. Mm. Som vad då? Exempelvis har vi infört identifikationskrav på våra färjor för att kunna slå ut stöldligor som kommer till Sverige från andra länder. Expressen har besökt Dalsland där människor säger att de känner sig som en vit fläck på Sverigekartan och där man inte längre räknar med hjälp från staten. Vad tänker du om det? Ska det vara så? Nej, så ska det inte vara. Utan man, oavsett var man befinner sig i landet, så ska man kunna räkna med att det finns en polis på plats och som kan ingripa mot brott. Men är det färre människor på plats som bor där, så blir det också färre poliser. Utan flest poliser har vi ju där brottsligheten är som störst. Men polisen i Dalsland larmar om att det bara finns en polisbil i området som är lika stort som Storstockholm. Jag kan inte den exakta situationen i Dalsland, och jag antar att man i Dalsland, precis på andra ställen i landet, under sommaren drar ner på bemanningen, och för att även poliser måste ha semester. Men då i Dalsland så larmar man om att man tvingas ignorera brott. Vad du att säga till de som är oroliga för utvecklingen i glesbygden? Att vi ska ha fler poliser på plats och att vi också ska vidta andra åtgärder för att slå ut stöldligor och andra som härjar på landsbygden. Samtidigt så ser vi ju det att bemanningen dras ner på polisstationer runt om i landet. När kan det då bli fler poliser? Kan Dalsland räkna med fler poliser? Det kan man säkert, men det som händer nu på sommaren är att man drar ner reception och tillståndsärenden för att polisen ska kunna vara ute bland medborgarna istället. Det tror jag är grunden i en klok prioritering. 70-åriga Göte har bott i Långed hela livet, och nu så har han startat en grannsamverkan för att skydda området efter att han hade inbrott. Ska medborgare behöva själva värna sin säkerhet? Nej, men däremot är det bra att medborgare som Göte och andra går tillsammans för att öka tryggheten. För polisen är ju inte bättre än vad medborgarna vill att de ska vara. Så får vi bra tips och bra information från medborgarna, så blir polisen slagkraftigare och vi blir alla tryggare. Du säger ju det att man behöver fokusera på poliserna där flest brott begås. Samtidigt, om man bara har en polisbil, så blir det ju att vissa prioritet 1-ärenden behöver prioriteras ner när det kommer något annat som är ännu viktigare. Ja, och samtidigt så tror jag att även polisen i Dalsland gör ett väldigt bra jobb, och att medborgarna i Dalsland kan känna sig trygga.